Hej och välkomna tillbaka allesammans. Det är dags för ett nytt avsnitt med ConraDargo Recenserar där jag tar upp ett sällskapsspel en gång i veckan, förklarar hur det går till och sedan då också pratar om vad jag tycker om spelet, vad som är bra, vad som är mindre bra och om jag kan rekommendera det till folk eller inte. Förra veckan tog jag ju upp en sån där riktigt älskvärd klassiker från 2000, nämligen Carcassonne. Och vi ska hålla oss kvar där runt 2000-talet, tidigt 2000-tal och prata om ytterligare en klassiker, ytterligare ett spel som är så här vitt älskat av människor, som är enkelt att lära sig, enkelt att ta till sig och som går ganska snabbt att spela. Och den här gången är det ett spel som jag faktiskt har fått vissa förfrågningar om att när kommer det här någon gång? För det här är också en sån här titel som, liksom Carcassonne, man kan inte liksom ha en sån här sällskapsspelsvideoblogg utan att nämna Puerto Rico. Puerto Rico som är tillverkat 2002 och utvecklat av Andreas Seyfarth. Det här är ett helt fantastiskt spel verkligen, som är verkligen i topp bland de mest populära och mest sålda spelen någonsin. Om vi tar till exempel boardgamegeek.com som exempel, där jag hoppas att om ni inte redan är registrerade att ni går och registrerar er för en fantastisk databas för sällskapsspel då. Den databasen har ungefär 6800 spel inlagda från alla tider ända upp till nu då. Och just Puerto Rico ligger på andra plats där. Så jag menar, det säger ju en hel del om hur fantastiskt populärt det här spelet är. Och jag ska också visa vad det är som gör Puerto Rico så genialiskt, så bra som det verkligen är. Puerto Rico för övrigt som handlar om att varje deltagare, man kan vara 3-5 spelare, och varje spelare har sin egen lilla provins, eller som en liten ö, där man bygger byggnader, och man planterar odlingar, och så försöker man då att få en så välmående ekonomi och liksom provins som möjligt och bli den som har flest poäng i slutändan, för att man då har ett sånt stort välmående i den här provinsen. Men som sagt, vi ska snabbt kasta oss in i då hur Puerto Rico fungerar, och det gör vi här och nu med spelplanen som följer. I Puerto Rico så har varje deltagare ett sådant här praktiskt spelbräde framför sig, och jag tänkte nöja mig med att bara visa ett och samma av de här spelbrädorna under genomgången. Medan då övriga komponenter här däremot, de har ställts upp för att representera då en spelomgång där 4 deltagare medverkar. Det här må se väldigt mycket ut kanske med alla de här brickorna, de här träpjäserna som finns här uppe. Och det är ganska mycket komponenter i det här spelet. Men Puerto Rico är verkligen ett av de simplaste spelen att lära sig. Varje spelrunda är otroligt enkelt uppbyggd och man kommer lätt in i hur spelmekaniken fungerar. Istället är det då de svåra beslut man tvingas fatta varje runda som är det svåra i det här spelet. Nu har jag som sagt förberett allting här för 4 deltagare. Så det finns vissa saker som skulle se annorlunda ut beroende på om det var en färre eller en mer som ska spela. Men det behöver vi ju som inte gå in på i detalj, utan vissa komponenter byts helt enkelt ut medan andra ökar i antalet. Puerto Rico handlar om hur varje spelare har en sådan här liten provins eller en ö där man producerar diverse resurser samt reser byggnader för att få ett så välmående distrikt som möjligt. Och det här välmåendet, det mäts då i ett antal poäng, vilket är vad man räknar i slutet av spelet för att just peka ut vinnaren. På sin tur så kommer varje spelare i tur och ordning att få spela en av 7 olika roller som representeras av just de här korten som ligger här borta. I den här ordningen från vänster till höger så har vi en prospektör, vi har en handelsman, vi har en nybyggare, en kapten, en byggnadsmästare, en hantverkare och en borgmästare. Och det är här som spelet börjar med att då första spelaren, som representeras av den personen som innehar den här guvernörsbrickan. Första spelaren får börja med att välja en av de här 7 rollerna som han eller hon vill iklä sig. Och varje roll har förstås som sin fördel, eller kommer rättare sagt med en handling som spelaren får utföra. Som till exempel att få resa upp nya byggnader med den här byggmästaren här borta då. Eller att man kan skicka iväg handelsvaror med kaptenen som ligger här borta. Ni ska få se lite snabbt hur de här spelbrickorna då ser ut. Där har vi byggnadsmästaren och kaptenen. Så då väljer man en av de här rollerna och agerar då ut efter vad det kortet innebär. Vi kan då simulera här att vi som första spelare kanske skulle välja då
nybyggaren till exempel. Vad nybyggarbrickan innebär är att vi får då ta en av de här 5 plantagebrickorna som jag har lagt upp här nere som finns synliga. Fler plantagebrickor ligger här då upp- och nervända och man tar nya allt eftersom. Plantagebrickorna de representerar 5 olika resurser vilket också finns presenterade här uppe i form av de här träkuberna. Vad vi har här uppe är kaffe, indigo, tobak, majs och socker. Som sagt, de finns även representerade i form av de här små plantagebrickorna då. Och de här resurserna, de vill man ha för att helt enkelt kunna producera vad som står på dem. Eller de här plantagebrickorna vill man ha för att kunna producera de här resurserna som finns här uppe. Resurserna de går senare att använda dels till att inbringa pengar, men också att få poäng av. Så om vi då bestämmer oss här för, som sagt, vi tar nybyggarrollen och får då alltså välja en sån här, och vi väljer sockerplantan till exempel. Då får vi en sockerodling på våran ö. Spelar ingen roll var man lägger ut den, bara man lägger ut den någonstans där man själv tycker att den passar. Och vi har sedan tidigare också ett fält där vi har indigo som plantage. När vi nu har valt den här sockerplantan av de här 5 så finns det ju 4 stycken plantagebrickor kvar. Och då går helt enkelt turen vidare till nästa spelare som också får chansen att spela just som nybyggare liksom. Nybyggarrollen går vidare till nästa spelare som i sin tur får välja en av de här återstående plantagebrickorna. Och så fortsätter det så spelare efter spelare tills man kommer tillbaka till då den personen som faktiskt har tagit det här rollskortet. Så bara för att en sån här roll blir plockad så betyder inte det att de andra deltagarna går lottlösa, utan alla har åtminstone en chans då att få ta del av den här kakan. Däremot får alltid den spelaren som faktiskt äger rollkortet en fördel av att iklä sig rollen. I det här fallet med nybyggaren här så kan man då istället för att ta en av de här plantagebrickorna välja att starta upp ett stenbrott som ser ut på det här viset. Och det funkar på samma sätt då, att man helt enkelt lägger ut den på sin ö där man har de här plantagen eller odlingarna istället då för till exempel då den här sockerplantan. Och vad stenbrotten då istället gör för de här plantagen som sagt, de producerar ju resurser. Stenbrotten de gör att man kan bygga byggnader mycket billigare. Och vi ska faktiskt gå vidare från plantagebrickor till just byggnaderna. Byggnaderna de ligger uppe på den här spelplanen. Och de här får man som sagt resa upp när någon iklär sig i rollen som här borta, byggnadsmästaren. Byggnadsmästaren gör alltså att alla deltagare i tur och ordning kommer att få bygga en byggnad och då betalar man helt enkelt en kostnad som står tryckt i en sån här liten cirkel på korten. Den här byggnaden kostar 4 att bygga, den här kostar 1 att bygga istället. Och de här byggnaderna de ger då diverse fördelar. Som till exempel att man kan få roffa åt sig ytterligare en sån här plantagebricka när någon faktiskt väljer nybyggaren. Eller att man kanske får ut mer pengar, man får fler guldbloner av att sälja resurser. Eller att man kan rent utav få mer poäng som ser ut på det här viset, de här poängbrickorna. Man kanske får ta extra poängsbrickor i slutet av spelet. För poäng är ju som sagt allt som det här spelet egentligen handlar om. Man försöker få in så mycket poäng som möjligt. Och poäng det får man också genom att just bygga de här byggnaderna. Om vi tar till exempel det här fästningskortet till exempel så är det värt 4 poäng. Det står alltid tryckt uppe i det högra hörnet hur mycket poäng en byggnad är värd. Och ju dyrare ett kort är, eller jag menar ju dyrare en byggnad är att bygga, att resa, desto större fördelar har den och desto mer poäng är den också värd. 4 av de här 5 resurserna som jag räknade upp tidigare, liksom majs och socker och så vidare. 4 av de här resurserna, de kräver dessutom en fabrik som också finns med på de här byggnaderna. De kräver också en fabrik för att man faktiskt ska kunna få en produktion. Som om vi då tar exemplet med den här sockerplantan som vi tidigare valde. För att faktiskt producera socker behöver man inte bara den här sockerplantan utan man behöver också en sådan här, ett sockerplantage som ser ut på det här viset. Utplacerat på sin ö. Och alla byggnader, de lägger man då här borta, här nere på spelplanen där det finns 12 stycken rutor tillgängliga för just byggnader. Så det är hur man bygger byggnader. Men byggnaderna däremot, de gör ingenting utan de här bruna cylindrarna som ligger här borta på det här kortet och även finns i en hel hög av här. De här bruna cylindrarna, små träcylindrar, de representerar kolonister som då kommer till spelarnas provinser och blir arbetare för att arbeta då dels i fabrikerna eller i de här olika byggnaderna och även på odlingsfälten eller i stenbrotten. Och kolonisterna kommer in i spelet också genom ett av de här rollskorten, mer närmare bestämt den här borgmästaren. Den som drar borgmästaren sätter liksom igång en slags utdelning av kolonister som då kommer på det här lilla skeppet. Och så får alla ta
del av de här kolonisterna, placera dem som man önskar på till exempel då ett plantage eller på en fabrik eller i en byggnad, och då ställer man dem på de här cirklarna som finns utmarkerade på brickorna. Och mer än så här behöver jag egentligen inte gå igenom av de här rollkorten och byggnaderna och sådant, utan nu har ni som fått en liten genomgång av hur olika spelmekanik fungerar. Men själva grunden i Puerto Rico, det är alltså det här som jag just har pratat om, att varje spelare får i sin tur och ordning välja en av de här 7 möjliga rollskorten då, som ligger här uppe. Och alla deltagare får alltså ta del av den rollens funktion i tur och ordning, men just den som väljer ett kort får en liten fördel av att välja just det kortet. Men alla får i tur och ordning ta del av den rollens liksom fördel eller den handlingen som den rollen innebär. Och när man då har gått ett varv runt, att alla spelare har tagit någon av de här rollerna, då kommer det finnas ett antal rollskort kvar, och de korten får ett sånt här litet mynt på sig, en sån här gulddublon placerad ovanpå sig för att de korten inte har blivit valda. Det kommer alltid vara 3 stycken som inte blir valda. Så då får de ett mynt på sig för att bli mer attraktiva när spelrundan börjar om liksom, och alla återigen ska ta en ny roll. För då får man inte bara rollen och den fördel liksom, och den händelse som det rollskortet innebär, utan man får också det mynt som ligger ovanpå. Så på sin spelrunda då behöver man egentligen bara planera in en enda sak, nämligen vilket rollkort ska jag plocka härnäst? Vilken roll gagnas jag av att spela? Och vad kan mina motståndare tänkas välja? Så plockar spelarna rollkort efter rollkort, man bygger byggnader, man planterar odlingar, man skeppar in kolonister, man säljer bort grejer. Och så fortsätter det liksom så runt tills en del av följande händer. Antingen tar det slut på antalet kolonister, för att de här bruna cylindrarna då, det finns bara ett visst antal av dem. Antingen tar det slut på antalet kolonister, eller så får man slut på det här utrymmet där man kan bygga byggnader. Någon spelare kommer till sist att fylla upp de här 12 rutorna. Eller slutligen kan det bli då så att de här poängmarkörerna som jag visade tidigare, de tar helt enkelt slut. Om någon av de här 3 grejerna tar slut, alltså antingen kolonister, byggnadsområden eller utrymme, eller de här poängmarkörerna. Om någon av dem tar slut, då avrundar man spelet. Man börjar räkna poäng, och den spelare som då har ackumulerat mest poäng vinner naturligtvis. Och så enkelt spelas alltså Puerto Rico. Ja, så där enkelt är alltså Puerto Rico att spela. Nu gick jag inte in så där jättemycket på detaljer. Jag ville inte göra det heller, för att det fanns ju ganska många roller. Det finns 7 olika roller. Jag hade kunnat prata om alla rollerna i och för sig, bara för att verkligen gå in på i djup hur spelet fungerar. Men det kändes ganska onödigt att göra, för jag tänkte också på det med Carcassonne som jag recenserade förra veckan. Det var nästan en onödigt lång genomgång där, kände jag. Jag gick ju in ganska mycket i detalj på hur det funkar med poängräkningen, eftersom poängräkningen är ju som allt som gäller i Carcassonne verkligen. Och i efterhand var det lite missnöjd över hur pass lång den videon var, för att Carcassonne är ju liksom lika enkelt att spela som Puerto Rico, och egentligen enklare. Så jag kände bara att jag ville korta ner den här videon lite grann, inte gå in så sjukt mycket på detaljer, utan bara snabbt förklara, så här går det till när man väljer en roll. Rollerna har olika betydelser. I huvudsaken, liksom det som man verkligen gör när man spelar Puerto Rico, det är att man tar en roll, man bygger byggnader, man sår de här odlingarna, eller man fixar de här plantagen. För det är just att bygga upp sin provins, den här lilla ön, det är ju det som spelet verkligen handlar om, att göra det på ett så effektivt sätt som möjligt, så att man får ut så mycket poäng som möjligt av sin provins när spelet då är över. Så jag tyckte att det räckte på det här viset, bara just att få se att Puerto Rico är så här pass enkelt ändå att spela. Det ser ut att vara mycket, men allting är ändå i ens huvud. Det är bara själva planeringen av ens ö som tar tid. Alltså det är det som är det svåra. Men sen att utföra liksom de här handlingarna av det här, det flyter ju på väldigt, väldigt snabbt. En spelomgång i Puerto Rico går faktiskt rätt fort verkligen, även om man då skulle vara 5 stycken deltagare, just på grund av hur enkel spelmekaniken är. Så nu när ni har fått det klart för er, förhoppningsvis i den här videon, så hoppas jag att alla verkligen springer ut och skaffar Puerto Rico. Det här är så roligt som folk säger det. Alltså det förtjänar verkligen den här andra platsen som den har fått på boardgamegeek.com. För spelet är genialt liksom, alltså utan att ta i allt för mycket. Men Puerto Rico är liksom Carcassonne ett sånt där spel som man lätt introducerar för människor. Det spelar ingen roll vad de har för slags erfarenhet sedan tidigare av sällskapsspel. Puerto Rico passar alla, tycker jag. Alltså det är ju så enkelt att spela, det är så lätt att lära sig, och samtidigt
ändå ha det här djupet som sagt, hur man planerar att bygga upp sin provins. Så Puerto Rico som sagt, det kan jag absolut rekommendera och jag hoppas att den här genomgången leder till att det är många av er som tittar som faktiskt springer ut och köper spelet. Det var väl egentligen allt jag hade att säga för den här gången. Jag hoppas att ni har haft trevligt. Jag har i alla fall jag tycker alltid det är lika roligt att göra de här recensionerna. Och jag vill tacka till alla prenumeranter också. Det har verkligen exploderat som lite grann på senaste tycker jag. Jag får fler och fler tittare och jag får fler och fler prenumeranter. Så jag vill som bara sträcka ut en hand och säga tack till alla som verkligen tittar på de här klippen och sprider dem vidare också. För det betyder väldigt mycket för mig naturligtvis. Jag vill ju nå ut med mitt budskap så att säga. Men ja. Vi ska avsluta där. Puerto Rico är ett fantastiskt spel. Jag rekommenderar det till alla. Jag tycker att alla ska köpa det. Det här är sånt där man måste ha spelat Puerto Rico om man tycker om sällskapsspel, så är det bara. Och med det sagt så önskar jag alla en fortsatt trevlig dag och så hoppas jag att vi ses igen nästa helg när det blir ett nytt spel som ska recenseras. Tack så hemskt mycket för mig och vi ses en annan gång. Adios!